Och nu har jag stora äran att få presentera årets Tidigare-stadsstipendiat, som är en kvinna från Göteborg, Lovisa Samuelsson. Hon korades på den 7 juni, tror jag, var borta i Kungsträdgården, restaurangernas dag. Då det var SHR som låg bakom den organiserade den föreställningen, ska säga. Och vi har bett Lovisa sjunga För kärlekens skull. Utanför fönstret slår våren ut, marken blir grön igen. Allt som var dött växt till liv, det kan också vi. Så länge vi andas, ute till havs styr en fiske längs en fri horisont. Sky.